Det här är Communion, Soundtrack of Our Lives nya album, en dubbelskiva. Jag tycker det är absolut faktiskt deras bästa som de har gjort någonsin. Och den här skivan har ju blivit lite omdiskuterad, inte bara för musiken som den har hyllats för, utan också för skivomslaget. Varför har det blivit sånt hallå om det här? Omslaget, eller musiken. Ja, alltså jag tror bara att om vi tittar på den igen, att om jag skulle se det här omslaget själv, så skulle jag, om jag visste vad bandet var tidigare, skulle jag inte förknippa det heller med hur vi låter. Men om man ser det bland andra skivor, till exempelvis på Åhléns-annonserna, så sticker det verkligen ut. För att det, alltså färgkaraktären och allting, det ser ju egentligen helt meningslöst ut och väldigt obehagligt. Det är just därför jag tror det funkar så bra, för att det liksom, det slår an någonting som i alla fall inte jag känner mig bekväm med. Det är ju mycket mer hotfullt, till exempel, obehagligt än vad ett Venom-slag skulle kunna vara. För att alltså, det är någonting jag förknippar med sterilitet och liksom någon, ja, det är någon syntetisk känsla i det som är väldigt obehaglig, som jag tror man reagerar på när man ser det. Tycker du också det? Ja, om man tänker på ett annat, ja, fortsätter på det spåret givetvis, så är det att det är det billigt som man matas med varje dag liksom, i dagens samhälle. Och det här är något, man ska uppnå det här. Det här är, blir det sån här, så är du lycklig. Det är liksom, det kan vara banklån du ska ta, eller det kan vara att du ska åka på en resa eller vad som helst. Eller, och det, när man tänker på det sättet, så blir man, då blir man ju ännu mer skärrad. För att då blir det att, oj shit, är det där vi är på väg liksom. Och nu i lågkonjunktur alltihopa, så kanske man får sitt extra uppvaknande då när man... Man tänker så. Den här gången har ni gjort det mesta själv på eget skivbolag. Men skivomslagen som du har varit inblandad i allra högsta grad, Ebbot. Den här gången, det lades ut på entreprenad. Hur tänkte ni? Alltså jag har ju alltid gillat Martin Kans omslag. Och det han har gjort med Bob Hund. Och sen har ju vi känt varandra sedan 20 år tillbaka, tror jag. Eller vetat vilka vi är sådär. Och rört oss kanske i samma... smakriktning. Och sen tänkte jag, det skulle vara skönt att slippa hela den här omslagsbiten, att man jobbar med omslag och sitter och för ditt jäkla jobb och sen och ett övertygande och sådär. Så det var skönt att släppa ifrån sig det. Det enda som han fick egentligen som hint var väl ordet masspsykos, och så kom han fram med 6 olika förslag vad han tyckte. Och jag menar, alla förslag han la fram var fantastiska. Är det de som finns här i liksom omslagshäftet? Nej, de olika bilderna? Utan det var bara idéer som berörde masspsykos och utseendefixering och alla de här dagens... vad man matas med i dagens samhälle de senaste 60 åren kanske. Och det var, allting var jättebra tills han... Då lade fram den här idén om just att man inte skulle vara något motstånd och att det var, det sa ingenting, det tog inte ställning till någonting. Men det var ändå det som kanske folk i allmänhet undermedvetet strävar efter. En bild som egentligen inte finns, alltså en slags lycka som är ganska syntetisk och skrämmande då. Det är något, men det, vilket också är lite signifikant för hela den tiden vi lever i. Just det här communion, alltså att det kan vara någonting jättepositivt, eller så kan det vara någonting fruktansvärt fanatiskt skrämmande. Och det tycker jag är ett väldigt intressant ämne att ta upp. Och det passade in väldigt mycket på den musiken som jag har gjort nu, eller ja, plattan. Så det gick någon slags parallell väg tills vi möttes. Både omslag och musik, och det blev jättebra. Och jag tyckte att den här idén då var fantastisk. Det var helt klockren. Jag hajade till först och tänkte, vad fan. Men det tog inte lång tid för den är liksom bara, ja, helt briljant. Det här är klockrent. Det här är kanske någonting som man själv har försökt göra länge. Men så att jag är väldigt tacksam till att vi tog in Martin Kann där. En stor eloge för honom. Nej, men jag tycker att allting på alla sätt och vis har synkat väldigt bra. Är det här något som finns med liksom i det ni sjunger om på skivan också? Ja, jag tycker att man... ja, det gör det. Det gör det absolut. Det finns där. Det är något kryptiskt, men det finns där. Det ligger där som en slags underton hela tiden.
om man nu är riktigt vill verkligen gå in i djupet på plattan. Det är inte så många som gör det, men kanske ska göra det. Ja, så att det finns ju givetvis en baktanke. Eller en, fast det är mer en känsla också. Det är inte så mycket att man, och nu ska vi tänka ut någonting jättesmart, utan det är ju en intuitionskänsla egentligen som har kommit ut. Och den är ju som den är. Det är inte så mycket man kan göra åt den. Det hade kunnat se helt annorlunda ut. Det var en kompis som faktiskt trodde att det var Ulf Brumberg på bilden. Han såg den på CD-on, så man, vad är det Ulf Brumberg? Du får kolla närmare sen. Ulf.